Ja, hjärtligt välkomna tillbaka från Kaffe och smörgås. Och vi sätter igång med en gång, för vi har ett härligt program fram till lunch. Och vi börjar på det färgrika. Just det, en liten sak jag måste säga som jag kom på. Den där bilden jag visade i morse på att det skulle vara såna här kurser för IPM-koordinatorer. Det är hösten 2018 och konferensen är maj 2019. Så kurserna på hösten 2018, konferensen maj 2019. Ja, då ger vi ordet till Historiska museet. Orange lappar och lila prickar. Och det är Nina Persson och du är antikvarie på samlingsförvaltningen. Och Jenny Arvidsson som är konservator. Välkomna. Tack, tack så mycket. Ja, vi är ju här för att berätta om ett projekt som har innefattat en ganska stor ombyggnation av ett av våra föremålsmagasin. Och också en väldigt stor föremålsevakuering. Och det här kommer att behöva gå i en ganska rasande fart, så ni får hänga med så gott det går. Det handlar alltså om det här magasinet, vårt så kallade centralmagasin. Och det är ungefär 600 kvadratmeter stort. Långt ifrån det största vi har, men absolut det mest nyttjade och välbesökta. Det befinner sig i en avlång lokal med två stycken kompaktsystem på vardera sida. Och kompaktsystemet här, som vi hade tidigare, är från 80-talet någon gång, inte riktigt säker på vilket år. Och 2015 när vi började det här projektet så hade det redan konstaterats ganska länge sedan att det var väldigt slitet. Vagnar kunde inte riktigt vevas ordentligt utan var på många ställen tvunget att flyttas med kroppsstyrka. Och det var också för gammalt för att underhållas. Det fanns ingen som kunde reparera det ordentligt. Så att då bestämdes det av ledningen att vi skulle köpa in ett modernare system som var lättare att underhålla och som dessutom hade större lagringskapacitet, för vi använde inte riktigt lokalen på bästa sätt. Magasinet innehåller arkeologiska föremål av olika materialkategorier. Och de förvaras i cirka 15,500 träbackar, som ni ser här ungefär. Det ser ut så här nästan varje gång. Och cirka 1,500 brickor som höll större och ömtåliga föremål. Och så man skulle kunna säga att det här var egentligen en ganska enkel förvaring som vi hade med egentligen bara två format att ta hänsyn till i ett nytt system. Jag kan nämna också att museet använder en digital placering för föremål i databasen, men på grund av en eftersläpning i dokumentationen så har ju långt ifrån alla föremålen en digital placering, så därför var vi tvungna att har vi alltid varit tvungna att upprätthålla en analog ordning för att kunna hitta igen vissa material. Det känns säkert igen. Och detta var alltså i korthet de omständigheter som rådde när vi skulle börja den här ombyggnationen. Mm. Lite kort om projektet då. Nina nämnde det. Det är nu ungefär drygt 2 år sedan det satte igång. Det var i augusti 2015. Projektet omfattade ju framförallt en installation av ett nytt kompaktsystem, men tack vare det, eller på grund av det, så hade vi också möjlighet att renovera och bygga om lite grann i magasinslokalen. Organisatoriskt låg projektet under vår avdelning, samlingsavdelningen, men flera avdelningar var förstås inblandade i det här arbetet. Jag kan säga att det bestod av 3 delprojekt. Bilden visar lite grann hur de här olika aktörerna liksom följde varandra i en rätt tajt tidplan. Första delen var kompaktsystemet, eller upphandlingen av kompaktsystemet. Och som statligt museum så har vi möjlighet att avropa ifrån det befintliga statliga ramavtalet gällande arkivinredning. Vår uppgift där från samlingsavdelningen, det var att ta fram kravspecifikationen. Ställa upp alla bör- och skallkrav som sen skulle utvärderas. Det var ett rätt så digert arbete. Nästa delprojekt var byggprojektet som då roddade allt med ombyggnationen, renoveringen och översyn av de tekniska installationerna som larm och klimatsystemet och fuktlarm har vi. Och det sista delprojektet kallar vi föremål, och det är det vi ska fokusera på resten av presentationen här. Det var Nina och jag och ytterligare en kollega, Helene Persson, alla på samlingsavdelningen.
som ingick i den här projektgruppen. Och vår uppgift var att planera och arrangera den här föremålsflytten som förstås krävdes för att få ut det gamla systemet och sen flytta in i det nya. Vi fick också, det var inte riktigt, det hade vi nog inte riktigt insett från början, men vi fick en stor samordnande roll också i all hantering av kompaktsystemsarbetet. Mm. Precis, om vi tittar lite närmare på just planeringen av själva föremålsflytten. Så jobbade den här lilla projektgruppen som Jenny nämnde. Vi jobbade väldigt ingående med att försöka ta fram alla förutsättningarna för att kunna utföra den här flytten. För det som skulle hända till slut var att ungefär 17 000 behållare och brickor som stod i ett magasin skulle landa i en helt ny förvaring i exakt samma lokal där det hade stått tidigare. Och vi hade förstås vissa krav på säkerhet och klimat som vi ville upprätthålla under tiden så gott som det gick. Och vi gick igenom flera olika alternativ för evakuering, men vi landade till slut i en lösning där de två halvorna av lokalen, alltså de två olika kompaktsystemen, skulle renoveras en i taget. Och att backar i kompaktsystemet på ena sidan skulle evakueras till en tom tillfällig utställningslokal och staplas på pall, som ni ser här på bilden. Och föremål på andra sidan av lokalen skulle stå kvar och vi skulle bygga upp en temporär vägg framför systemet, som vi till slut gjorde. Och det innebär att hälften av föremålen var kvar i lokalen, klimatiserade på precis samma sätt som tidigare. Och brickor med stora och ömtåliga föremål som inte kunde staplas på pall som stod på sidan som skulle evakueras kunde vi flytta till temporära hyllor och på tomma platser på den sidan som skulle byggas in. Om man ska nämna någonting lite snabbt om placeringskontroll som vi utarbetade under den här evakueringen. Så som sagt så var vi tvungna att upprätthålla en viss analog ordning för att kunna hitta igen materialen sen. Och efter lite överläggning så landade vi i en enklast möjliga lösning, det vill säga en ganska analog visuell löpnummeruppmärkning med orangea lappar som ni ser här, som vi sedan hade koll på via ett Excel-ark var det tog vägen. Och vi införde också en rutin att vi skulle märka upp väldigt tunga backar där föremål sen till tillbakaflytten behövde fördelas om i fler behållare för att man skulle kunna hantera dem på rätt sätt. Och det gjorde vi med lila prickar som ni ser här. Och det var egentligen så mycket vi hinner och tänkte säga om just planeringen. Så vi går lite rast vidare till själva utförandet. Ja, i stora drag genomförde vi alltså flytten på det här viset. Vi gjorde en utflytt ifrån vårt magasin, av halva magasinet då, till en evakueringslokal. Nästa steg var en överflytt från ena halvan i magasinet till den andra. Och det sista steget var en återflytt från evakueringslokalen. Kan du byta? Mm. Utflytten då, fas 1. Här hade vi 6 000 backar som stod på i den ena halvan av magasinet. Som skulle flyttas till vår valda evakueringslokal. Och vi hade ju inga externa resurser för det här. Vi kunde inte anställa folk för att göra det. Och vi hade ju många backar att hantera, så att inom projektgruppen kom vi fram till att vi skulle nog försöka engagera så många som möjligt inom hela myndigheten. Och det var också vår ledning väldigt positiv till. Vi testade lite hur lång tid de här olika flyttmomenten tog och upprättade ett flyttschema. Vi hade kommit fram till att det var effektiva som jobbade i tre arbetslag där två personer ingick i varje lag då. En av dem skulle ha antikvarisk kompetens och var van vid föremålshantering. Och vi hade också en arbetsledare som hela tiden höll just i den här dokumentationen och liksom var en kontinuitet genom hela flytten. Vi kan se här de momenten. Den första bilden visar just hanteringen ut ur det gamla systemet. Bild 2 visar hur vi transporterar backar med backvagnar. Och bild 3 är staplingen av backar på pall. Vi hade ju nu ett så stort antal föremålsovana personer som skulle vara med i det här och vi funderade på hur vi skulle instruera dem på bästa sätt och kom fram till att vi skulle göra en film. Och vi använde en gratis app som vi laddade ner i våra telefoner, filmade och klippte ihop den här
Och sen blev det lite så här premiärvisning då inför flyttstarten, och sen lades filmen också upp på vårt intranät så att man alla kunde liksom inför sina respektive arbetspass gå in och titta på hur var det nu det gick till så där. Och det kändes som den här filmen blev en succé. Folk tyckte det var kul, det blev en väldigt positiv känsla och förväntan inför det här. Nu måste vi köra filmen, en liten kort klipp av den. Jag tror inte vi har någon mer tid kvar. Den här filmen var 5 minuter. Sen gjorde vi då en överflytt och en återflytt, och det var lite enklare. Det var mer en langning av backar som skedde här mellan den gamla och den nya delen. Och återflytten gjorde vi på pall då, när backarna stod staplade, kan man säga, kort sagt. Och vi hinner inte riktigt gå in på alla de här, vad ska man säga, erfarenheterna som vi har dragit från det, men ni får gärna fråga om det här i efterhand. Men jag vill bara visa en bild på, nu ska vi se här, återflytten. Men här. Så här ser det ut idag. Vi har ett magasin som är betydligt mer lättmanövrerat än tidigare. Och ett magasin som var tidigare helt fullbelastat är nu 25-30% outnyttjat för nya material som kan komma in. Och lite mer estetiskt tilltalande. Och precis nu pågår uppmärkning av alla de här facken med streckkodsetiketter. Och sen ska vi då placera allting digitalt. Och sen under december så är magasinet öppet igen, så alla är hjärtligt välkomna. Sök oss då. Jaha, kallar de er för Gloria Swanson och Mary Pickford nu då? Det var ju jättebra. Det tycker jag vi ska göra på ämbetet också. Såna här filmer om hur man hanterar olika grejer. Det var helt strålande. Men det var ju väldigt roligt, men det fick också väldigt bra genomslag. De här tre arbetslagen, blev folk tvångsrekryterade? Alltså var det du ska vara med, eller fick man anmäla sig frivilligt? Ja, frivilligt. Ja. Det behövdes ingen tvångsrekrytering. Det var snarare att man inte fick plats faktiskt. Ja, okay. Eller vi kan väl säga att de som jobbade med samlingarna, alltså samlingspersonalen, de blev schemalagda. Så det var lite mer till oss. Men alla andra fick skriva sig. Kul. Har vi frågor här? Ja, här har vi en fråga. Erika Bäckström, Kungliga biblioteket. Jag undrar, vid återflytten, kontrollerade ni enligt ett flyttschema hur de skulle stå, eller var det bara nummer upp och ner? Eller behövde ni göra en kontroll via någon katalog eller ert Excel-ark då? Vi utgick ifrån Excel-arket hela tiden när vi flyttade tillbaka grejerna. Vi hade ju, det hann vi inte prata om här, men vi hade ju ett visst antal backar som redan tidigare hade stått på fel ställen, tyckte vi. Och där hade vi redan fört en förteckning av det så att vi kunde sätta in det på rätt plats i ordningen vid återinflytten. Så att, ja, vi försökte hålla. Ja, Excel-arket var liksom, ja, det kändes, det var ju vår livlina sådär. Men det fungerade väldigt bra, det var så enkelt, men det var enkelt och bra. Hedliga gamla Excel. Faktiskt. Ja. Fler frågor? Ni finns ju här resten av dagen, så då får folk ställa frågor till er. Det här var jätteintressant och bra. Tack ska ni ha.